Hej! Träna ordföljd med tidsprepositioner. Ni ska göra två meningar och en fråga av orden. Här är de första två uppgifterna. Ni har orden här. De är huller om buller på fel plats. Ni ska göra en mening med rak ordföljd. Ni ska alltså börja med subjekt. Och en mening med omvänd ordföljd där ni ska börja med tidsprepositionen. Och en fråga med frågeordsordföljd helt enkelt. Glöm inte stor bokstav och punkt på meningarna och stor bokstav och frågetecken på frågorna. Ni ska använda alla ord i alla eller i båda meningarna och i frågan. Här är uppgift 2. Det är de här orden ni ska använda på tre olika sätt. Ni kan pausa filmen nu eller fotografera sidan så att ni hinner tänka. Nu går vi igenom rätt svar. 1. Rak ordföljd blir: Sandra har varit lärare i 12 år. Subjekt och verb. Tidsprepositionen är sist. Omvänd ordföljd blir: I 12 år har Sandra varit lärare. Du har tid, verb, subjekt. Det är alltid första verbet om det finns två. Och frågan blir: Har Sandra varit lärare i 12 år? Du har en verbfråga med verbet först och subjektet på andra plats. Den här tidsprepositionen svarar på frågan hur länge? Och den betyder från då till nu och fortfarande, alltså hittills, tills nu. Uppgift 2. Rak ordföljd blir: Dyar åker alltid till Malmö en gång om året. Du har subjekt och verb. Satsad verbal kommer på plats 3. Och tidsprepositionen sist. Omvänd ordföljd blir: En gång om året åker Dyar alltid till Malmö. Du har tid, verb, subjekt. Sen kommer satsad verbal. Och frågan blir: Åker du är alltid till Malmö en gång om året? Du har verb och subjekt och satsad verbal kommer på plats 3 när det är en verbfråga. Den här tidsprepositionen svarar på frågan hur ofta? Och används för bestämd tid. Då har man presens. Och här finns till och med alltid. Tiden är verkligen inte slut. Det är en gång om året. En gång varje år. Det är bestämd tid. Det här gör du gör alltid. Tiden är inte slut. Vi går vidare till nästa sida. Pausa filmen nu. Nu går vi igenom rätt svar. Rak ordföljd blir: Lena köpte en ny soffa för 3 veckor sedan. Det är subjekt och verb. Tidsprepositionen kommer sist. Omvänd ordföljd blir: För 3 veckor sedan köpte Lena en ny soffa.
Du har tid, verb, subjekt. Och frågan blir: köpte Lena en ny soffa för 3 veckor sedan? Du har verb följt av subjekt. Tidsuttrycket sist. Det här tidsuttrycket svarar på frågan när. Och det är dåtid. Verbet hjälper oss att veta det. Köpte. Uppgift 4. Rak ordföljd blir: Hakim ska resa till Oslo om 4 dagar. Du har subjekt följt av verb. Tidsprepositionen sist. Omvänd ordföljd blir: om 4 dagar ska Hakim resa till Oslo. Du har tid, första verbet, subjekt. Och frågan blir: ska Hakim resa till Oslo om 4 dagar? Du har första verbet och subjekt, följt av resten och tidsprepositionen sist. Den här tidsprepositionen svarar på frågan när, och det är framtid. Ska resa. 2 nya uppgifter. Pausa filmen nu. Nu går vi igenom rätt svar. Uppgift 5. Rak ordföljd blir: Rana har inte träffat sin mamma på 1 år. Det är subjekt, verb, satsadverbial. Omvänd ordföljd blir: på 1 år har Rana inte träffat sin mamma. Du har tid, verb, subjekt. Satsadverbial hamnar på plats 4. Och frågan blir: har Rana inte träffat sin mamma på 1 år? Det är en verbfråga. Då börjar du med verb och sen subjekt. Satsadverbial blir på plats 3 som rak ordföljd. Och tidsuttrycket, tidsprepositionen, förlåt, sist. Den här tidsprepositionen svarar på frågan hur länge. Och när man använder på och tiden, då ska inte vara med. Det är från då till nu och fortfarande inte. Uppgift 6. Rak ordföljd blir: Rahma har studerat svenska i 8 månader. Du har subjekt och sen verb och tidsprepositionen sist. Omvänd ordföljd blir: i 8 månader har Rahma studerat svenska. Du har tid, verb, subjekt, första verbet, subjekt. Och frågan blir: har Rahma studerat svenska i 8 månader? Verb och subjekt och tiden sist. Den här tidsprepositionen svarar på frågan hur länge. Och den används för att berätta att man har gjort någonting från då till nu och fortfarande. Då används i och tiden. Så jämför de här två. Här har vi inte. Då blir det på. Och här har vi att man berättar att man har gjort en sak under en tid från då till nu och fortfarande. Då blir det i. Vi går vidare till sista sidan. Pausa filmen nu. Nu går vi igenom rätt svar. 7. Rak ordföljd blir: Abdi och Mona betalar räkningar en gång i månaden. Du har subjekt som här är 2 personer, Abdi och Mona.
Sen har du verb. Och tiden sist. Omvänd ordföljd blir: en gång i månaden betalar Abdi och Mona räkningar. Du har tid, verb och subjekt. Och frågan blir: betalar Abdi och Mona räkningar en gång i månaden? Du har verb och subjekt och tiden sist. Den här tidsprepositionen svarar på frågan hur ofta. Och man kan också säga en gång per månad eller en gång varje månad. Om du använder per eller varje ska det vara obestämd form. Men använder du i, då ska det vara bestämd form, en gång i månaden. Den är vanligast, men du kan bestämma om du vill välja den eller den också. Du kan använda dem på samma sätt. 8. Rak ordföljd blir: Rahaf pratar med sin mamma 2 gånger om dagen. Du har subjekt och verb. Och sen kommer tiden sist. Omvänd ordföljd blir: 2 gånger om dagen pratar Rahaf med sin mamma. Tid, verb, subjekt. Och frågan blir: pratar Rahaf med sin mamma 2 gånger om dagen? Då har verb, subjekt och tiden sist. Den här tidsprepositionen svarar också på frågan hur ofta. Och du kan välja att byta ut om dagen till per dag eller varje dag. Men använder du om ska det vara bestämd form. Och den är vanligast. Här ser ni att man säger i månaden men om dagen. Och om använder du när du använder dag och år. 2 gånger om dagen, 2 gånger om året. Medans de andra tiderna används i. I veckan, i månaden, i sekunden, i minuten. Om du vill veta mer om tidsprepositioner så har jag filmer som heter Tidsprepositioner. Träna på tidsprepositioner. Så det kan du göra om du vill träna på det. Men i den här filmen har ni tränat på ordföljd med tidsprepositioner. Nu får ni fortsätta att träna själva. Lycka till!